Hej och god kväll. Detta är Kim Lundin som gör en sista rapportering från bruksprovet som har haft sin slutdag idag. Där alla hingstar har visats i sitt egen disciplin med egen ryttare eller löshoppning. Om vi börjar i den änden på förmiddagens löshoppning så var det 12 stycken treåriga hingstar som visades där. Och det stod ganska tidigt i startfältet klart att de treåriga hingstarna i år var extremt pigga, extremt mycket sprak under fötterna och emellanåt rätt spända. Det var snarare regeln undantag att det la sin hjälpbom för att bromsa dem lite mellan hinder 2 och 3. Men genomgående, nej inte genomgående, vi kommer till det. De allra flesta hoppade faktiskt bättre idag och fick positiva vitsord och goda omdömen. Om man ska tala i termer om blir de accepterade eller premierade, svårt att säga, men det var lite svårt att se någon som inte gjorde sitt rätta. Vi började dagen med Unique Ice Team med den spännande och väldigt moderna stammen Crusader Ice Corporal VDL. Som jobbade jättefint över hindren, låg väldigt konsistent i luften och så. Och sen kom vi till den enda skimmelhingsten i treårsfältet och det är Blue Devil som inte är så hög i manken än så länge men som nog har en god del växten. Han var ju en av dem som var lite nervös och spända på tisdagen och blev lite skrämd av läktaraktivitet. Han var väldigt alert på det idag, men han jobbade otroligt fint över hindren och låg väldigt, hade lite bråttom tyckte de, men låg fint i luften och fattade speciellt tycke för en av de här handlarna som heter Niklas från Skåne. Det var roligt att se Amorinas Boomerang som hade lite problem i tisdags och idag så var det inte så, det var jättefina språng över hindern men det var spänt och problematiskt med varje start på hopplinjen och det var skönt att det gick bra över hinder. Men det såg stressat och lite pressat ut vid släppet varje gång. Oklart varför. Men han hoppade riktigt, riktigt fint idag. Och det var skoj att se. Victoria Almgrens Le Etoile, tror jag var nästa, var otroligt pigg. Och var ganska mostig att hantera idag. Hoppade lika fint som förra gången men ville knappt låta sig fånga så ville ut och fålla den fortare än kom in i den. Också lite spänd men gjorde sitt jobb över hinder hur bra som helst. Och efter honom så kom då Dominik, den svarta Dirado Nekton hingsten som låg inte fullt lika perfekt över varje hinder men väldigt fint över. Ja, han är så vacker. Han är som en tavla faktiskt. Nu räcker det ju för en hopphäst att vara begåvad över hinder och så. Men jag tycker faktiskt att det gör ingenting om de är snygga också. Och det är han med besked. Efter honom kommer Otto M hade lika mycket energi idag som häromdagen. Det märks inte att han har varit på proven helt vecka. Han blandade sprången lite mer men gjorde sitt jobb bra och fick positiv höjd. Den omtalade Try Me K från Kattenai hoppade så bra så att visningen var nästan över innan den han började för att han gjorde allt och gjorde det på räls. Otroligt konsistent hoppning, riktigt målfokuserad som en missil. Jättefin. Jag kan inte tänka mig någonting annat än att den blir premierad faktiskt. Det är den enda som känns, eller inte den enda, men det är en av de som känns 100% given. OJ
gjorde sitt jobb över hinder riktigt, riktigt bra. Men han är igen otäck i hanteringen. Han reser sig mot inte bara tidigare han reser mot egen, nej, nu reste han sig mot Hannes, inte bara att han är pigg och hingstig och så, utan rakt mot. Det är inte positivt i min värld. Efter honom så var det dags för Ontario ES, som var jättepigg och hade full show i follan efter varje hinder. Gjorde sitt jobb på hinder hur enkelt och lätt som helst. Och dessemellan körde Sprutti Bang Bang i follan. Coolast av alla idag var nog faktiskt Galero Asp, gamle sonen Fuxen. Som hoppade jättefint och som bara liksom var lugn och sansad och snackade med alla utan att vara upphetsad i någon ände. Riktigt, riktigt, riktigt fin att se. Och sen har vi då Cortez de Marignat som hade lite bekymmer idag men som kom igen och löste det. Men det var en annan incident. Men den är också vansinnigt vacker. Otroligt flott häst. Totalt modern sporttyp. Och en för Sverige lite ovanlig stam som skulle kunna passa bra. Sist ut i dagens fält var Baloo de Ruiz, sonen Janeiro de Bieville. Och han började oerhört fint och sen hände någonting. Mikael Norlin menade att han hade slagit sig själv. Hoppat upp och klippt till sig i magen för att han var så snabbt upp med benen. Jag kan inte påstå att jag själv såg det och sådär, men tråkigt var det i alla fall. Det blev stopp och hingsten blev uppenbart skrämd och rädd. Jag hoppas att Elin och teamet på Louise Holm kan få tillbaka, att ge honom tillbaka sitt självförtroende, för han hoppade ju otroligt fint i tisdags och verkar väldigt lovande. Men det var ingen bra dag på jobbet för Janeiro de Bieville idag. Treåriga gånger tingstar. Fem stycken till och med. Och Drooms Oleander är mäktig i sin mekanik men väldigt tittig fortfarande. Och lite vek bak. Sådär, men en oerhört flott häst. Set for World on Fire GA ser riktigt trevlig ut i alla tre gångarterna. Och jag hade varit beredd att sätta en peng på bara att betäcka på den stammen som är Secret Totilas. Det känns som en drömkombination. Och jag undrar om det inte är en garanti på att få svart på det faktiskt. Sen kommer då, vad heter det, den här Gammelengårds Shakiri som har en väldigt dansk stam, väldigt fin stam, och han är stor och han är mäktig och han har ett väldigt kliv, väldigt aktion i sina gångarter, men han är fortfarande lite valpig. Men det tror jag blir en riktig gångartsmaskin, alla, ska vi ta som exempel, Valverde kanske, eller den här stora 4Motion. Det känns som att han har lika mycket i sig och redan idag riktigt häftig galopp och så, men ännu inte riktigt i sin kropp. Det blir spännande att se hur han utvecklas. Han sköt sig väldigt fint idag också. Samma sak med Lövstas hingst Jovial, som är lite mer lätt, elegant i typen, lätta rörelser överlag, ingen mäktig galopp eller sådär, men fin, funktionell och rörlig och väldigt lydig. Hovsta Rebell är en hingst som jag tror har mycket i sig, men som känns grönast i gänget och som kanske hade behövt lite mer tid på sig. Provet kommer kanske lite fel i tid för honom.
Jag tror att det hade varit bra med jag tror det hade varit bra med kanske ett år till på den, om man säger så. Men det är bara vad jag tycker. Nu ska AVN säga vad de tycker. Det är någonting helt annat och kanske att det blir väldigt få accepterade och premierade treåringar, eller så blir det väldigt, väldigt många. Det återstår att se, och det beskedet kommer först på måndag eller på tisdag. Det var allt för mig just nu. Tack så mycket för att ni har lyssnat, och kika in igen så kanske vi hörs.